Omkring 50 personer har gripits efter att uppemot 30 Greenpeace-aktivister tagit sig in på kärnkraftverket i Forsmark. Miljöorganisationen filmade själva aktionen och filmen visar hur aktivisterna använde sig av stegar för att klättra över kärnkraftverkets säkerhetsstängsel. Utklädda till alternativa energikällor som solvatten och vindkraftverk höll demonstranterna uppande roller med krav på att riksdagsledamöterna rösta nej till ny kärnkraft den 17 juni. De gick ju bort till Forsmark 2 då och sen så togs en del av dem upp på taket till Forsmark 2. Hur tog de sig upp dit? Så vitt jag förstår så klättrade man i stegen upp då, för det finns ju stege på utsidan där för man ska kunna komma upp och göra underhållsarbeten även på, på taket. Då. Det fanns också aktivister som tog sig till Forsmark i gummibåtar, men inga av dem lyckades sig ta sig över staketen. Och för det 50-talet gripna väntar nu polisförhör.